Jag heter Sara Wengström och jag är kontoansvarig på Svenska Aerogel. Jag ser till att våra viktigaste kunder kan utveckla produkter med vårt material Kvartsen som är baserat på den här klassiska aerogelen. Så kan vi faktiskt vara med och skapa en produkt som har bättre isoleringsvärde än de befintliga produkterna som finns på marknaden. Jag brinner för hållbarhet. Men sån enkel sak som att inte värma upp våra hus och sen så läcker huset ut. Utan man faktiskt har ett material som kan inkorporeras i en färg eller väggisolering. Och den rollen jag har är att ge teknisk stöttning till våra kunder eller våra distributörer för att se till att de teknikutvecklingsprojekt som de leder går framåt. Och se till att vi kan skapa den tillräckligt kostnadseffektivt för att den ska kunna användas i en större skala än bara NASA-rymddräkter. Det tycker jag är väldigt, väldigt spännande och rimmar väldigt bra med mina personliga övertygelser om att vi har en stor klimatutmaning. Jag är civilingenjör i bioteknik med en master inom makromolekylära material från KTH. På fritiden cyklar jag till Paris, brukar jag säga. Jag är med i en organisation som har som huvuduppdrag att samla in pengar till Barncancerfonden och Barngenfonden. Det bästa med att jobba på Svenska Aerogel är nog att vi allihopa är väldigt motiverade att få det här att funka. Här har vi nu ett tydligt mål med vår produkt och vi ska ta den inte bara till Paris utan vi ska ta den till hela världen. Jag heter Sara Wengström. Vill du vara med och utveckla framtidens material? Utbilda dig till ingenjör och kom och jobba hos oss på Svenska Aerogel.